Uppgift 14 eller uppgift 17 i matte 2a. En oljecistern innehåller 160 kubikmeter olja. Olja ska fyllas på oljefat med volymen 160 liter. Skriven med en formel hur mycket olja som finns kvar i cisternen då man har fyllt x fat. Okay. Som ni ser här, ni har olika enheter, en liter och en kubikmeter. Men kom ihåg att, jag har ingen penna, som vanligt, glömmer det hela tiden. Kom ihåg att en liter är lika med en kubik decimeter. Så ni får välja vad ni vill använda, om ni ska använda kubik decimeter eller liter. Jag väljer att skriva 760 kubikmeter i liter. Så jag måste omvandla den i kubik decimeter. Så. En kubikmeter. Kom ihåg. Jag ska skriva här nära här. En meter är 10 decimeter. Så om jag har kubik decimeter, jag måste ha kubik där. Den försvann. Och jag måste ha också kubik där. Nu har jag 10 och på till 3 är 1000. Kubik decimeter. Så får jag, den här blir 1. Så får jag, 7 600 000. Nej. Vad blir det? 4 nollor. 3, 4. Vad säger det? 760 000 decil kubik decimeter eller 160 000 liter. Så för att svara på A-frågan, Y är lika med. Från början är det 760 minus, den tar varje fat 160 x. Ni kan skriva naturligtvis på sidan här, liter. Så, B. Hur många fat kan fyllas med oljan i cisternet, alltså när y är lika med 0. När det är tom, så har vi 760 000. Så drar vi 160x. Om vi adderar båda led med 160x, 160x, adderar vi. Så den här blir 0. Så har vi 160x är lika med 760 000. Dividerar vi båda led med 160. 60. Så har vi x är lika med. Den blir den. Om vi tar hälften så har vi 8. Hälften av 76 är 38. 38, 0. 38 000 dividerar med 8, hoppas jag. 35, ja 38. 3, sen 16. Okej, 38 dividerar med 8, vad blir det? 32 plus 8, 40. Det ska vara 4. Så har vi 2 där. Nej, 6 där. Eller? Ja, 6. 68. Det är 64. 8. 4 där. 5. Sen 0, 0. 40. Nej. Ibland jag fattar inte hur jag tänker ibland. 68. Aj, helt värdelös. Så
göra en gång till. Är det här med en miniräknare? Aha, just det här är med miniräknare. Ja, varför tänkte jag inte från början? Men okej då, 38 dividerar med 8. Vad blir det? 32, är det 4. Och här är det 6. 60 dividerar med 8. Så har vi 7. 7 gånger 8 är 56. Då är det 4 kvar. Så har vi 5. 0. 4750 stycken fat. Ursäkta, det är rörande där.